shop. Fia har precis fixat designen till mig. Jag ska länka hennes blogg här nedanför sen. Men i alla fall ska jag visa dagens outfit. Och jag vet att den är inte jättesnygg, men det är bara för att jag ska matcha den på kvällen, så jag orkar inte. Ett linne från... jag vet faktiskt inte varifrån den är. Svarta byxor från Gina Tricot, eller shorts. Och ett par leggings som jag inte vet vad det är från. Hår är från Emma. Nej, men Fia fixade designen som jag sa för, så det är typ super. Jag skulle ha varit med Ella och Feffe idag, men vet du, Feffe ville vara lite ensam med Ella och det tycker jag är helt okej. Men jag ska vara med Michaela. Vi har varit asmycket den här veckan. Det var så jäkla roligt. Men är det söndag idag? Ja, det är det. I fredag så var jag på kalas hos mina bästa kompisar. Och då såg vi över där. Och det var typ skitkul. Men sen så typ blev det bråk. Och det är typ stort tjejer i min klass. Men jag har precis målat mina naglar röda med Depend. Depend. Nej, men alltså jag tipsar för de har asbra färger. Så precis färger. Nej, med färger. Men i alla fall. Sen, jag sa det sen, så Micke kommer hit snart. Och jag vet inte om vi skulle spela fotboll eller något sånt. Hon kommer hit om typ 2 timmar. Okej, 1,5 för att vara exakt. Men man håller på att stöda. Hata ställning. Jag behöver inte göra något för mina naglar har inte torkat. Men Olle ska på kalas klockan 3, då får jag vara själv. Nej, men jag har väl inte så mycket mer att säga förutom att tack Fia för designen. Jesp. Ja, vi ska, just det. På måndagar ska jag ha video, eller så här, videoblogg måndagar, eller vad man säger. Video måndag heter det. Jag ska försöka göra så mycket som jag kan. Men det är bara för att jag har ju träning på måndagar. Jag är ledig tisdagar. Onsdag träning. Torsdag träning. Fredag oftast match. Lördag oftast match. Och söndag oftast match. Men alltså det brukar inte vara alla helger. Men det är så här the random saker då, du vet. Det här är min bakgrund. Min profil på Facebook. Det känns ful. Ja, men i alla fall. Igår så bråkade jag med en kompis. Oj. Typ, jag var avslösen. Kolla, jag ska visa det här. Det var, vi har sms så jävla mycket på 1-2 dagar. Det är typ, ja, min telefon är full. Här kommer det. Nej, det var fel fan. Men jag ska inte prata med frågestund också. Och ni får gärna fråga massa saker som frågar på tid och lägg. Vilket är super. Nej, men jag ska inte. Nu är det här. Hon ska så här. Det här är ett av de finaste som jag säger. Eller inte finaste, det finns ändå det där, men hon säger ja, du är asnäll och jag älskar dig, skriver hon. Jag älskar dig också. Och sen så skriver hon typ vänta, vi bara ser så jävla mycket här, va? Jag bara, så blev jag ledsen och sen så började hon och sen så började vi gråta båda två. Ja. Jättebra. Men kolla, ska hon så här. Jag vill göra bara nej. Kolla, hon ska förlåta mig. Jag bara visst, men jag lovar. Och så börjar hon gråta. Åh, det blir så jävla. Typ att jag sa att hon inte pratade med mig och allting. Och nu så var det typ värsta bråket. Jag började gråta, hon började gråta. Fast
Alltså jag sov hos mina kompisar. Hos min kompis, så jag var asledsen. Nej, just det. Och sen ska hon såhär. Då blir jag ledsen. Ja, men det kan jag inte säga. Och sen så ska jag göra en sak. Och då ska hon, nej, jag kommer börja gråta. Och sen så blir det värsta bråk. Sen hon bara, det här var det finaste hon skrev till mig. Du är så jäkla fin, Emma. Och jag älskar dig. Jag orkar inte diskutera det här med er. Och jag tänker inte säga vem jag skrev det här med. Men hon som vet det behöver inte kommentera här nere. Men vi syns väl sen. Om ni hör en dammsugare i bakgrunden. Det är bara för att min mamma dammsuger. Ja, puss.